Hej, jag heter Marta. Och jag är Karl Herman. Och vi går på ett giftfritt dagis där vi försöker minska på ämnen som inte är bra för hälsan och naturen. Idag ska ni få måla med oss. Stopp och belägg. Den där färgen använder vi inte idag. Vi ska göra egen som vi vet vad den innehåller. Vi ska använda färg som kommer från naturen. Här finns blåbär, spenat, röda vinbär och gurkmeja, som är en krydda. Nej, men det här kan man ju äta. Det är ju mat. Ja, precis. Vi använder oss av råvaror som annars också är bra för oss. I naturen finns det giftiga växter och svampar och de ska vi inte använda. Ja, den här färgen kommer nog inte från naturen. Och det står inte vad det innehåller. Vad kokar här? Jag lagar grön färg. Kan du gissa vilken råvara vi använder? Gräs. Gissa igen. Spenat. Ja. Här har vi fått gul färg från gurkmeja-kryddan. Och så har vi lila färg från blåbär, en röd färg från bärpulver och en grön från spenatpulver. Yes! Nu är vi färdiga att börja måla. Kom ihåg att sätta på ett förkläde för att skydda dina kläder. Jag vill testa den lila färgen först. Vad tänker du måla? Jag tänker prova på dem alla. Vad målar du, Marta? Jag provar med gult. Jag tycker om den gröna. Den ser fin ut. Nu då vi har målat klart med de naturliga färgerna får vi klistra ett märke på planschen. Ni får också klistra ett märke när ni har målat klart. Hej då! Hej då! Vi ses igen!